Jag ska säga välkommen till Pierre Duritz. Och det var så himla bra, för jag var nämligen hostade Drupal Camp för, vad är det, en månad sedan, 6 veckor sedan? Ja. Och Jonas höll en fantastisk vinka till publiken. Jonas, vinka till publiken. Där är Jonas, ja. Höll en jättebra dragning. Och sen så träffade jag ju Pierre där igen. Och då hade du precis fått de första siffrorna från den här intranätsundersökningen. Och sen så vet jag att Mikael hade sagt så här, men intranät, det vill jag lära mig mer om, eller vill jag höra mer om. Så då tänkte jag, men det här är ju marriage made in heaven. Så vi låter dig prata lite mer, för den här är jättefärsk. Mm. Tackar, jätteroligt att vara här, hoppas jag hörs. Annars får du flytta närmare. Vad kul att få komma hit en fredag och prata siffror, statistik. Det tycker jag är underbart. Härligt att du bjöd in mig. Vi ska säga så här också, kom gärna med frågor och vittna. Absolut, och det är helt okej. Avbryt jättegärna, det går alltså utmärkt. Jo, lite kort bara vem jag är då. Jag jobbar med undersökningar utav webbplatser, intranät, mobilsajter och appar. Till det så gör vi sedan år tillbaka också några trendmätningar när vi frågar folk som är webbplatsansvariga egentligen de här undersökningarna. Och tillika också de som är intranätansvariga, vad de tycker och tänker om sitt intranät. Och den rapporten har vi döpt till Humor Sveriges intranät. Och så har vi en rapport som heter Humor Sveriges webbplatser. Vi är inte så där jättefyndiga på titlar, men vi är konsekventa. Har hetat så nu i 5-6 år. Och det är därifrån jag tänkte prata om idag då. Då kan vi glatt hoppa lite grann här hit. Och sen går vi till den första slutsatsen som är den här. Intranäten växer. Och då tänker ni så här. Vilken tur att jag struntar och tar lite efterrätt bara för att höra honom säga det. Men det är rätt viktigt faktiskt, för det är en viktig aspekt. Vad händer egentligen när intranät eller förändringen i webbplatser växer? Och det är en tendens vi har sett under flera års tid att det blir bara mer och mer funktioner och mer innehåll på de olika sajter vi har. Och någonstans finns det någon gräns på vad den givna strukturen klarar av, tror jag. Det kommer vi märka också. Så det är en sak. Tittar vi lite grann på bakgrund ifrån undersökningen och sånt. Jag kan säga det också att den här undersökningen rapporten är helt gratis. Så ni kan få den av mig och sånt eller beställa den. Så det finns tillgängligt. Även av bilderna kan ni få tillgång till. Bakgrund då. Vi har klassificerat den här rapporten rätt mycket i 4 delområden. Statliga verk, myndigheter, kommuner, landsting, organisationer, förbund. Och även företag då. Och det är den här proportionen då. Majoriteten av de som har svarat är från företag, 44%. Efter det kommer landsting 29% och så vidare. Den andra biten är frågan också hur många har tillgång till internet. Det är också intressant. Och vad vi märker är att de flesta som har svarat på den här enkäten var med i valet har ett stora internet. 60% har svarat att de har mer än 500 användare på internetet. Och efter det så kommer att man mellan 100 till 500 då. Och det ligger väl också i sakens natur ofta att oftast är interneten rätt mycket folk bakom det. Man skaffar ett internet när man har ett visst antal typer av medarbetare. Så det är några få som har lite färre. Fråga också om det finns flera internetorganisationer. Och det säger faktiskt hela 25% att man har flera intranät. Och det tycker jag förvånar mig lite när vi ställde den här frågan första gången. Att det var så pass många ändå som hade flera intranät. Jag trodde att tendensen var att man skulle ha ett intranät. Men det har blivit också någonting att man har många internät. Och det här är då officiella internet, för det har vi märkt när vi gör undersökningar att när det inte fungerar med internet så finns en tendens just att man gör så här som du pratar om, slutna grupper på Facebook och sånt och skapar nya internet utanför liksom företagskontroll. Men det är egentligen en helt annan samtalsämne, men också rätt intressant. Språk också är med det. Svenskan dominerar i de här undersökningen. Sen efter det så är det rätt mycket engelska också, ett annat språk också. En annan ny fråga som är intressant att titta på är hur kommer man åt de här interneten då? Och där ser vi att det vanligaste är att man loggar in via internet då. Alltså här, förlåt, hur man kommer åt interneten utanför arbetet, ska jag säga. 16% säger att man inte kommer åt dem via utanför arbetet överhuvudtaget. Man ska liksom jobba på arbetsplatsen med det. Men det är rätt många som säger att man kan logga in. Däremot är de här ett få, mobilsajt och app. Det är bara 1% som säger att man kan komma åt internet med mobilsajt och 2% med mobilapp. Och det tror jag är någonting som kommer ändras väldigt mycket med tiden. Jag vet inte om ni håller med mig om det, men det är vad jag tror i alla fall en tendens som kommer att se. Men än så länge så kommer man åt internet rätt mycket mer traditionellt. Om man tänker på då att
I den mätningen vi gjorde om webbplatser så sa hela 30% utav alla tillfrågade att de skulle liksom göra en mobilsajt eller app under 2011, så har man inte riktigt kommit lika långt när det gäller intranät. Och det är väl en slutsats man också kan dra, att oftast är det webben som drar först och intranätet står tillbaka om det. Innehåll också får vi om. Nu är det jättesvårt att se, massa siffror med det. Vi har tagit också normala innehållsmängder också på internet och se på vad använder man för någonting, eller vad finns det egentligen. Så jag har gjort en sån tabell också som jag hoppas att ni ser. Där jag har tittat på vilket område finns idag på internetet och vad säger man då som internetansvar att medarbetarna använder. För att se lite skillnad också. Då kan man säga blanketter här är 89% av alla säger att det har man. Men bara 44% säger att man använder dem. Så alltså man har många funktioner som folk inte använder. Och en intressant sak om man ska prata lite socialt också så är det diskussionsforum. Då säger 34% nästan var tredje säger att man har det. Men det är bara 5% som säger att det är ett område som verkligen används ordentligt. Och det är också en tendens vi har sett i vanliga mätningar. Alltså när vi undersöker intranät och medarbetarna tycker och tänker om det. Så är det rätt vanligt att just de här diskussionsforumen har en tendens att ibland inte riktigt ger den effekten som de kanske var tänkt för. Om det inte sköts och det finns någon bakom den som modererar det här, så finns det en tendens att de blir lite mer klagobank istället. Och det är väl också en slutsats man kan titta på, att har man någon typ av funktion på ett internet eller på en webbplats, så är det viktigt att det finns någon person bakom nu som styr och sköter dem där, så det hålls till liv och blir bra. Det är väldigt vanligt att man glömmer människan bakom tekniken, tycker jag. Det tycker jag, det är också det. Projektrum är en sak, 32% har det, 12% säger att de använder. Så man ser att många av de här sakerna börjar komma, som är de sociala bitarna, men kanske inte riktigt används fullt ut i dagsläget. Men så är det inte bit kvar att göra. Fråga också om det här, publiceringsverktyg. Vilket verktyg använder ni? Då ser vi att de flesta använder FS-server, 39%. Och efter det så kommer SharePoint på 14 och SiteVision på 9. Och sen är det en rad med olika typer av verktyg. Ni ser annat där är 21%. Men alla de som finns där har en rätt liten mängd i sig, så det blir liksom ingen, under 1% är det. Så att, så. Jag frågar också det här som är rätt intressant. Hur länge har ni haft ett nuvarande version av publiceringsverktyget? Och här ser vi någonting som är rätt dramatiskt. Det är att 44% har haft sin version mer än 5 år. Så de flesta förstår, alltså majoriteten på alla så här större internet sitter alltså med gamla verktygversioner. Och det är ju lite så här intressant, för det har ju hänt rätt mycket på 5 år. Kan man lugnt påstå. Jag vet inte om ni håller med mig, men ja, ni håller med. Bra. Och det här är tyvärr någonting som bara blev värre. Det var rätt bra 2008 där, så har det blivit för 20% på 2009 gick ner, så har det sakta men säkert ökat då. 17% säger att de har haft ett verktyg mindre än ett år, så har det gjort ett nytt verktyg då. Så vi sitter, det är rätt vanligt, vi sitter på gamla versioner. Mer. Då kan man fråga sig, är det här bra då? Om man sitter på gamla versioner. Det här kan vara jättebra om man sitter på gamla grejer liksom. Så det funkar ju bra. Nej, det är inte alls bra faktiskt. Vi frågar också hur väl fungerar produceringsverktyget. Hur man ser organisationen. Och då ser man här att de här äldre verktygen som är då 4-5 år. Alltså det är hela 46% säger så, nej men det här är inte bra. Så vi ser en väldigt dramatisk. De som har nya verktygen är nöjda och glada. Och de som har liksom mindre, hur äldre verktygen blir, desto mindre nöjd blir man. Så det finns en väldigt stark korrelation där med att man hur gamla verktygen är och hur bra de uppfattas också. Med det. Så man kan väl, jag vet inte om ni själva, hur många här egentligen jobbar med interneten aktivt? Så. Sitter ni på gamla verktyg eller nya? Gamla. Någon sitter med nytt verktyg? En, vilken typ? Två, där var det någonting. Kolla. Okej. Ja, så. Men ni bytte nyligen, eller? Mm. Och du såg någon skillnad? Ja, mot vad vi hade haft tidigare, ja. Vi har väl framförallt fler som publicerar. Fler i organisationen som hjälper till att publicera. Ja. Det har blivit lättare. Och det är bra ju. Det är också viktigt förstås att det är enkelt att lägga ut information också. Sen har vi också en app. En app också? Vilken tur, det var inte med 1%en. Ja. Mm. Där vi har en egen Twitter på. Jaha. Det här måste prata mer om sen. Är det Twitter eller Yammer? Ja, den heter Twitter. Twitter? Ja. Twitter, ja, där ser man. Vad spännande.
med det. Då är ni det här med sociala, så finns det något roligt med det. Mm. Så går lite grann på hur man jobbar också med det. Hur jobbar ni då? Kan man fråga sig. Den första delen frågar också, hur stor del av arbetstiden arbetar du med internetet? Och här ser vi också en sak. Om man säger att 50% satt med helt gamla versioner, så ser vi också att de flesta jobbar under 25% eller upp till 25% med sitt intranät. Hela 54% säger det. Och det är rätt få då som jobbar upp till 100% med internet, nästan bara var tionde internetansvarig. Och det här är en tendens vi ser även när vi undersöker organisationer bakom webbplatserna, att det är väldigt vanligt att man har webben, internet och kanske ytterligare någon arbetsuppgift med det. Så det är väldigt få egentligen som kan fokusera på en sak och bara jobba med internetet. Jag vet inte om ni känner igen er som jobbar med internetet här. Jobbar ni 100%? Har ni... Nej, inte riktigt. Nej. Och det är vanligt med det. Och det är ju förstås intressant gärna på hur är det här, hur prioriterat blir internetet när det finns så mycket andra saker som pockar på ens uppmärksamhet. Och vad vi har sett igen är att det riskerar ibland att bli underprioriterat. För också att det blir den publika saken som tar över hand, så det är viktigare det som syns ut åt kunder än vad medarbetarna tycker. Det är bara medarbetare, jag menar hur viktigt det är. De kan ju ändå alltid hitta saker och sånt, eller hur? Det är så att tiden är tyvärr. Så det är en sak också. Den nästa biten frågar vi också om hur många arbetar egentligen med gruppen. Då ser vi att det vanligaste är mellan 2 till 5 personer. Det är rätt få som har stora organisationer bakom som jobbar aktivt och kontinuerligt med internet. Däremot så ser vi också frågan hur många kan administrera. Och här är en rätt stor skillnad med det. Och det är att 66% säger att de har en decentraliserad organisation. Alltså det är många som kan uppdatera internetet. Och det här är en stor skillnad mot webbplatser. På webbplatserna är det 50-50. Och då kan man fråga sig, varför är det här en design för? Och vad är fördelarna med att centralisera kontra decentraliserat tvärtom? Den första biten är att om man har en centraliserad organisation, så fördelen med det är förstås att det finns ju någon person man har kontroll över innehållet. Förhoppningsvis. Nackdelen är förstås att man är ensam, eller är väldigt få, så att man har svårt liksom att få ut all information på det. Den decentraliserade organisationen är fördelen förstås att det finns många användare. Men det är också det som oftast är den största nackdelen med det, just att det finns många användare. Och vi har också sett när vi gör mätningar mot interneten och de som är publicister på det, att det är väldigt vanligt att de har blivit tillsatta. Jag var på ett internet förra veckan när vi gjorde en rapportering på det, och då berättade en tjej att hon var redaktör för att hon var yngst. Och det var ju rätt såhär schysst motiverande, tycker jag. Så här, varför ska du bli inte här? Ja, du är yngst, du kan ju det här. Jag bara, vänta då, så jag har aldrig jobbat med skriva överhuvudtaget, men du kommer bli yngst liksom. Så kan det vara. Så ibland undrar man liksom varför folk hamnar på. Och det är rätt vanligt också att man får hela handen. Du ska vara liksom publicist här. Du ska uppdatera vårt internet. Men jag har en tid med dig. Du ska. Och då får du inga kurser, inga utbildningar och sånt. Det är också extremt ovanligt faktiskt, skulle jag påstå, att man i större organisationer som har väldigt många som publicerar. Det här gäller både webben och internet. Att man samlar de här personerna som jobbar med det någon gång i alla fall. Man skulle, minimikrav skulle kunna vara att träffas en gång per år, kan man ju säga. Och man får byta till erfarenhet och sånt. Och det händer inte heller väldigt, tyvärr. Jag vet inte om ni känner igen er som har många reaktörer. Men tyvärr är det väldigt vanligt att man har gett dem någon kurs någon gång på hur det fungerar för 3-4 år sedan. Men sen så händer inte så mycket mer. Eller de nya. Och då är det tyvärr ett dilemma. Jag vet inte om ni håller med mig om den biten eller inte. Ni som jobbar med internet. Så stämmer det ju inte. Nej. Men där jobbar vi ju aktivt med den centrala informationen. Ja. Intranets redaktionsmöten centralt en gång med. Ja. Men då är du centrala organisationer? Ja, men då är du centraliserade organisationer? Ja. Ja, just det. Nu pratar jag om de decentraliserade. Så absolut, det är ju en skillnad med. Kanske inte är någon som är decentraliserad här. Hur jobbar ni? Har ni hur många redaktörer som är? Alltså vi har 100% som kan uppdatera. Ja. Alla kan uppdatera. Ja. I princip. Vilken organisation? Vi kommer från Svensk Byggtjänst. Byggtjänsten. Mm. Spännande. Funkar bra för då? Ja, det tycker jag väl. Sen så är det väl vissa som är inte är lika vana, men då hjälper vi till. Ja. Bildhantering kan ju vara lite besvärlig om man inte har ett verktyg att kunna skala om bilderna. Ja. Mm. Vi har också gått ut med att uppmuntra folk att uppdatera sina sidor när vi ser att de inte är uppdaterade. Ja, men det tror jag är en viktig sak. Just att ni går upp och hjälper till och berättar för dem. Nu måste ni uppdatera. För det som händer i många organisationer tyvärr, så har man så aktiva personer som gör saker. Utan där har man lämnat lite mer vind för våg.
Och då finns en risk liksom att de här sakerna, sidorna, som sakta men säkert förfaller tyvärr. Och sen är det så att alla är medvetna om att de har ansvaret för sin, så att säga, sida som ja. Man uppdaterar dem. Absolut, om de har tid också förstås. Och kunskap och vilja. Mm. För oss är det direkt nödvändigt. Vi finns i 6 olika länder runt om i världen. Ja. Olika tidszoner, så att intranätet är en slags... Mm. Jag kan nästan säga som ett blodomlopp förmodligen. Mm. Och då är det direkt nödvändigt att de som sitter i Kina eller Indien själva... Men då har ni kommit längre med det, och då har ni det här tänket på att man ska liksom, till och med redaktörer att fungera. Ja, vi är så illa trogna, annars skulle inte. Det skulle inte fungera. Nej. Det är ju bra att ni har kommit den insikten, för tyvärr så är många som vi har märkt att, de just, att det just inte fungerar. Tyvärr. Så vi återkommer till det lite senare också. Vi får om resurser också. Hur mycket resurser har ni då egentligen? Och då ser vi att i den här enkäten får man svara på olika påståenden från 1 till 5. De röda staplarna är 1, 2 och så blir det 4 och 5. Så neutraliserar vi 3:orna. Och det är rätt många organisationer som tycker att de lider av en resursbrist. Både när det gäller personal, ekonomiska resurser och tekniska resurser. Däremot så är det fler som tycker att de har publiceringsartyg som fungerar. Det är 56%. Och 53% uppger att de arbetar aktivt med att förbättra för medarbetarna på att titta på internetet. Det är för sig en mycket lägre siffra än vad på webbplatsen är, där hela 77% av alla webbplatsansvariga sa att de jobbar aktivt. Så vi ser här att det finns en skillnad på hur man lägger tid och kraft på när det gäller webben och internet. Vi frågade också en fråga, en följdfråga med resurser. Hur mycket resurser lägger ni på internet i förhållande till externa webbplats? Och då blir det väldigt tydligt här då att man lägger mindre tid på internetet. Mindre på internet, 25%, mycket mindre, 36% med det. Så att, och mycket mer på vårt internet är bara 2% säger. Så de flesta då som är internetansvariga säger att man lägger mer tid och kraft på den publika sidan. Och det tror jag är en tendens som är rätt allmänt då. En annan fråga som är rätt intressant är här också att hur man informerar nyanställda och medarbetare om vad som händer på internet. Och så är det frågan om, så arbetar ni aktivt med att informera nyanställda om hur internet ska användas? Och säger 59% att ja, det gör de. Men hela 41% säger nej. Då kan man tycka så här, vän av ordning, men måste man informera folk att internet ska fungera? Det ska ju bara vara så här intuitivt och sånt. Men jag tror att det är rätt bra ändå att man får någon typ av blick på som inblick i hur det här fungerar egentligen, hur man ska göra och jobba med det. Tittar vi också på nästa fråga om hur man marknadsför nya funktioner och liknande, så ser vi också att det är rätt många då, 41% som inte jobbar aktivt med det. Och där skulle jag verkligen vilja uppmana er att göra det, för att om ni ponerar exempel att ni har haft en funktion, säg en telefonbok som inte fungerar så bra, och folk har vant sig vid att om man söker det så funkar det inte, det är liksom ingen idé. Så gör ni om den och det blir jättefin och jättebra. Men inte berätta för användaren att ni har gjort en ny telefonbok eller hur det ska användas, så finns det stor risk att folk inte kommer att använda den ändå. Och det märker vi ibland också när vi mäter de här sakerna, att man har gjort nya coola funktioner, men användaren vet inte om det, att de är nya. Eller att de ska funka på något sätt. Så attityden har blivit negativ till den. Och den är svår att vända om man inte jobbar med information. Och att som marknadsför de sakerna aktivt. Några slutsatser. För de flesta är internetet en bland flera arbetsuppgifter. Det vanligaste är att fler kan uppdatera internetet. Det finns en brist på resurser, helt allmänt. Det finns också många tjänster och funktioner utan ansvar, jag ska komma till det lite senare. Och också man är dålig på att informera de anställda om internetet. Så rent generellt. Och att också att internetet får stå tillbaka om man jämför mot webbplatserna. Och då stämmer man det i krutet först. Då kommer vi till nästa bit då. Så här underbar sak att ta upp på en fredag i en bar, nämligen kvalitetssäkring. Och kvalitetssäkring av innehåll med det. Så detta underbara ord med det. Och vi frågar också här, mitt företag och organisation har rutiner för språkgranskning, kvalitetssäkring och nya texter på internetet. Och jag ser också tyvärr att det är en rätt mörk bild. De flesta har inte det. Uttalat negativt, vi har inga rutiner för det. Om man formar rutiner på organisationen på att informationen är korrekt, säger man nej, det får sig också. Frågar också det här, tid avsett för bearbetning, har man inte heller riktigt. Då kan man fråga sig varför det här är viktigt för att man ska ha tid och rutiner för kvalitetssäkring. Och det är ju egentligen att om man ska skriva en artikel, och det vet ni som publicerar, så blir det, om man har bråttom att skriva någonting så använder man oftast det här när det är ett svårare ordval. Det blir lättare, lite mer komplicerat, man använder gärna de här sakerna som finns i sin ryggsäck med det. Och det tar mera tid helt enkelt att skriva en text som är lättläst eller lättanvänd med det.
Ja, för du behöver fundera ett tag. Sen har jag använt ett ord nu som kanske är jättesjälvklart för mig själv, men som inte alls lika självklart kanske för användarna, för de som läser texten, mottagaren på den. Eller förstår de all bakgrundsinformation? Jag kanske måste fylla på det här med mer information. Om man bråttom är man väldigt svårt att ta till sig all den biten, man bara måste skriva någonting. Och sen är tiden väldigt ofta så här, ni kan ju alltid ändra det här sen. Ut med det, fort ska det gå. För det är bara ettor och nollor. Det går alltid ändra. Och vi har så fint publiceringsvertyg, så vi kan ju alltid ändra de här sakerna. Och de där sen blir oftast bara fler och fler. Jag brukar kalla för att vi lider av Aftonbladssjukan. Och vad menar med det egentligen? Det är att om man går tillbaka i tiden ett tag och tittar på när Aftonblad Expressen skulle som tävla om vilken strategi som är bäst för webben. Så sa Expressen så här att ja, men vi som blir bäst på sport, och sen ska vi ha en webbkamera på Nosson & Nelson i Kolmården. Kommer du ihåg den, Nosson & Nelson? Aftonbladet sa så här, vi struntar glatt i all kvalitet och så slänger vi ut allting snabbt som tusan på webben. Aftonbladet gick lite bättre för Nosson & dog också. Jag vet inte om det är någon skillnad, men det gjorde faktiskt med det. Och vad som hände där var att vi ändrade attityd. Så från början så var det som, skulle inte en tidning tänka sig att lägga ut information i en tidning som, även om den råkar inte, som inte var tryckt, om man inte hade haft en kvalitetsgranskning först, någon som kontrollerade texten och sånt. För det fanns en allmän attityd att journalister ska egentligen inte skriva, för att de ska skriva saker så måste någon redigera det. Men de här redaktörerna tog man bort från redigerarna. Och därför man kan kolla ibland så rättelser på tidningar och sånt, så att tyvärr var det fel i den här artikeln, så man kan säga att tyvärr var fel i den här artikeln och så vidare och så vidare. Och så vidare. Det kan vara väldigt skojigt i sig, lite underhållande på fredagskvällen efter en drink och sådär. Vänder du på vilken humor man har? Men det viktigaste är egentligen här att man måste ha tid för att bearbeta saker. Och jag skulle rekommendera er att fundera på om det finns enkla sätt att hitta kvalitetsverktyg. Och ett sätt, tror jag, skulle vara väldigt bra, det är att ha en ruta vid artiklar som granskad eller granskad. Så att ni kan återkomma till en gång i veckan, en gång i månaden, eller vad nu, eller en månad till lång tid, en gång i veckan kanske, något sånt där. Och se på vilka artiklar vi har lagt ut på vårt intranät eller vår webbplats med den. Och då kan ni få exempel att de här 10 artiklarna vi ut den här veckan. Då kan ni se så här, men de här 5 kanske är de inaktuella nu, det är några nyheter. Ja, men strunta dem. Men de här 5 artiklarna eller sidorna, de ska bo på vårt intranät eller webbplats rätt länge. Men låt oss gå tillbaka till dem då. Och kolla på dem en gång till. Låt en kollega titta på dem eller bara själv titta på dem igen, så ni får komma tillbaka till dem. För risken när jag nämnde med de här sen är att man alltid kan ändra saker sen, att man inte kommer ihåg riktigt vad man har skrivit heller. Så man måste liksom få grepp över det. Och så händer det så att vanliga organisationer, man gör en sån här stor språkgranskning, språkrevision var tredje år och sånt, går igenom allting och skriver och fixar och donar. Och sen sakta men säkert börjar förfalla ändå då. Om man har otur. Så det ena biten. Fundera på det, när det är kvalitet den, hur man skriver saker och försöker få tid. Och tänk på att en bra information måste få ta tid med det. Nu menar jag inte att man ska på ett år att skriva artiklar, men man ska i alla fall på en dag kanske. Kan vara minst när man begärt. Den andra biten är det här också. Mitt företag och organisation jobbar aktivt med att rensa bland gamla texter. Det ser man också väldigt få gör. Vi undersökte för ett tag sedan ett intranät som var den största SharePoint-lösningen i världen. Och det är ju rätt stort liksom, information. Allting fanns gången var det 24 och sånt där. Vilket var ju hållbart förstås i långa loppet. Och ofta har man rätt bra koll, i alla fall på webben, med vilka sidor som de flesta personer är inne för. Jag vet inte om ni har det i statistikförtyg, så ni har koll på de här sidorna. Men det är däremot väldigt få personer som har koll på de sidor som ingen är inne på. Och det förvånar mig lite grann att man aldrig kollar liksom från den här botten. Vilka sidor är ingen inne på överhuvudtaget? Och så är det så frågan, varför är ingen inne på de här för? Är det så att den här informationen liksom är inaktuell, att det inte är någon som använder, då kan man ta bort den. Eller är det så som en stort mediaföretag som har funnits väldigt länge som upptäckte att för att komma till den här sajten som de hade lagt massa resurser på, så skulle man komma till en länk som hade försvunnit i navigeringen, så den levde sitt eget lilla liv liksom, som en ö liksom, bland de här webbplatserna. Man kunde googla in sig på det, men man kunde liksom inte komma åt den via webbplatsen. Och det var ju inte intressant chock för dem när de inte till det. Så där kan det bli ibland då, om man tar koll på det igen. Så fundera på det igen också, på hur ser det ut egentligen, och behöver all information finnas kvar egentligen? Eller bara är det här bara ett växande koloss som bara växer och växer och växer? Den andra biten, eller tredje biten, så är det som rekommendation. Den sista här, mitt företag tar hjälp av användare att kvalitetssäkra innehållet. Och det gör man också rätt få. 28% sätt de gör det. Ett sätt är ju för oss att göra en sån här mätning som vi gör, tycker jag är bra. Bra att ha för oss. Eller andra. Ett annat sätt är förstås att bygga in också verktyg så att aktivt ta hand om besökarna. Och det börjar komma mer och mer, hoppa dit.
Det här är exempel från Länsförsäkringar. Det finns många sådana saker. Då har de längst in på sin webbplats. Till till och med webbplats där. Så man kan berätta och få ge synpunkter och feedback direkt till dem. Och det här är egentligen samma funktion som tips och nyhet. Bara att den råkar vara så att den går internt till de som är ansvariga för sidan på Länsförsäkringar i det här fallet. Stockholms staden liknande och Södertälje med fler. Med den. Och vad är det här bra för? Jo, därför att det så kan ju de... För att om man har massa sidor... med det. Så det är ju svårt att ta koll på allting, om det funkar, om det är rätt telefonnummer, rätt öppettider och sånt. Men besökaren ser ju det väldigt tidigt. Den märker det. Men om man också har en chans att lätt kunna dela med sig av den här kunskapen, så vill besökaren oftast göra det. Och de här har haft väldigt bra, vet du, som framgång just med det här, att kunna bearbeta informationen genom att få en sån typ av funktion. Och vi ser också i våra mätningar också att folk vill verkligen berätta saker. Folk bryr sig om era webbplatser och internet. Så det kan vara bland så här stora exärs folk skriver. När vi gjorde på första mobilundersökningen 2009 så var också frågan, så kommer folk skriva någonting verkligen om mobilsajterna via mobilen? Och folk skriver som uppsatser där också. Så det finns ett väldigt starkt engagemang som man kan ta till sig. För folk är ju inne på de här sidorna för att läsa någonting och få reda på någon information. Och är det fel då, är det något de inte förstår, då vill du inte oss berätta det. Eller var väl tillräckligt många berätta det för att det ska funka. Så kan jag på nu. Okej, ett annat exempel som Skandiamäklarna, som har deras insidan då, som internetet. För övrigt det vanligaste namnet på internet, insidan. Tycker jag alla så här, och vad originell gör, insidan, utsidan. Inte så originellt, men det är bra. De har så här mikrobloggar här, man kan skaka in foton på kontor och sådana saker. Ja, jag hoppar vidare till den. En slutsats med det här, det är att internet riskerar att bli som en dinosaurie, en stor koloss som tar mycket energi med en liten hjärna och ger lite effekt med den. Och det är som är risken där, det blir bara större och större, mer och mer information, och någonstans de tar den här strukturen slut. Det som börjar, man bara lägger på mer saker, mer funktioner, men användaren hittar inte egentligen, och det blir ingen bra effekt utav det. Och vad händer med dinosaurierna? Är någon som kommer ihåg? De dog ut, exakt. Så det är som händer i många internet också. Så brukar alltid någon säga såhär, de blir fåglar eller blir såhär, filmstjärnor i Hollywood. Men de flesta säger att de dog ut då. Förutom de står kanske. Nå, om man tar någonting bara vad besökaren tycker är viktigt, så finns det tre nyckelfaktorer. För varje år när vi gör våra mätningar så gör vi en stor regressionsanalys och tittar på hur de här sakerna påverkar besökaren som de tycker är positivt. Och det här är tre nyckelfaktorer som egentligen går igen, om det är internet, webbplatser, mobilsajter, e-handel och liknande, är att det är lätt att hitta det man söker, att man får den informationen man vill ha, att man förstår informationen. Det är de tre grundläggande sakerna och genkraven ska påstå för en bra webbplats. Eller ett internet eller något. Och ett sätt att göra det är att lyfta fram nyttor. Nu visar också en publik sida. Det är så synd med internet, man har så mycket svårare att visa exempel på dem, för de oftast är inte dåliga. Polisen har gjort en väldigt bra sak som jag skulle rekommendera att titta på liknande på internet. De har sett att de har några nyttor som väldigt många använder. I polisens fall så är det väldigt många som söker polisstation. Det är också väldigt många som är inne för passfrågor eller då anmäla stöd och förlust. Alltså en brottsanmälan helt enkelt. Och då har de lagt in då på sin topp och sitt huvud att man direkt härifrån kan söka polisstation, man kan gå till passinformationen eller man kan göra brottsanmälan. Och det här har visat sig väldigt effektivt. Så kan man påbörja en process eller göra någonting direkt från startsidan, så är det väldigt hög effekt. Så fundera gärna på om ni har så här nyttofunktioner som väldigt många använder och ni kan lyfta fram dem rätt högt upp i hierarkin och gärna på startsidan. Så man kan påbörja någonting där. Så brukar det ge ett bra effekt. Vi frågar också det här om användarvänligheten. Hur tycker man då som internetansvarig? Tyvärr så ger jag en lite mörk bild här, för det är ju rätt många som är lite missnöjda med sina internet. Det är inte meningen att vara så här mörk på fredag så här, men så är det. Vårt internet är världsutredd, säger 45% att det är. Är det till med hjälpmedel, säger bara 30%. Har det bra sökfunktion, säger bara 29% att den är det. Stabilt tycker de flesta att det är i alla fall. Om man tittar på sökfunktionen som exempel, så kan man fråga sig, hur kan det komma sig att så många missnöjda med sökfunktionen? För det är den funktionen som de flesta är missnöjda med. Och telefonboken också. Ni frågade också här, har ni någon i organisationen som är uttalat ansvar för sökfunktionen? Och säger bara 26%, ja men vi har någon som är ansvar för det. Och det är ju ändå bra att 26% har någon ansvarig. Man skulle kanske önska att alla hade en ansvarig. Och så kan man fråga sig, jobbar man med det här då? Och då blir man ju inte deprimerad, faktiskt, på riktigt. Och då säger bara 7% att vi jobbar aktivt med att analysera
använder felsökningar. Och bara 7% säger att de analyserar vanliga sökorden som användaren använder här. Så det var så många sökfunktioner jobbar man inte med. Man har ingen ansvar för dem. Och även om man har en ansvar så har man inte tid eller möjlighet att jobba med dem alls. Och då kan man undra sig, är det här något intressant att man måste ha det? Jo, det är det faktiskt. För att om man inte jobbar med sökverktyg så finns det stor risk att det här inte kommer gå så bra att söka i den. För du behöver kunna ta ut, skulle jag påstå, 3 rapporter för att det ska bli en bra sökfunktion. Den ena biten är att ta reda på det som ger en icke-träff. Och kunna titta på varför ger inte här en träff för. Det är väldigt vanligt att vi skriver fel. Felstaven är jättevanligt. Synonymer är jättevanligt. Så man kan lägga in dem i den här ordlistan liknande. Den andra biten är att kunna ta fram då en rapport med de saker som ger en träff. Men där man inte går vidare. Alltså ser relevans. För att se på, okej, det här gav en träff men vi gick inte vidare på. Varför gjorde man inte det för? För att kunna ställa de frågorna och se så här. Men det är så att folk använder en synonym. Och det är väldigt vanligt. Faktiskt. Ett exempel kan ta. Det var så här med reseräkningar. Då kallas den i en del av landet för den gröna blanketten, för den var grön. Eller den var grön när den trycktes. Och därför blev det fortfarande den gröna blanketten. Nu fanns det på internetet. En annan hette den förstås bara reseblankett. Och för den tredje hette den 37AB. För det var den hette egentligen. Fann du paus där? Sådär. Och, där, om man inte lägger in de här synonymerna i sökningen så kommer förstås inte folk som sökte på grön reseblankett hitta den. Och så det här, vi har mycket ord. Jag kan tala om att när vi undersökte Försäkringskassans webbplats första gången så var det väldigt många som sökte på VAB. Det är ju rätt vanligt. Men inte om det har någon som har sökt på VAB någon gång? Eller VABbat? Ja, nästan alla som har barn, tror jag. Visste om det ordet existerade i Försäkringskassans vokabulär? Nej, klart du inte gjorde, för det heter ju inte VAB. Det heter ju vård eller bla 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 någonting så här. Ja, vi ser. Bara en sån sak. Det går ju inte, det är ingen som söker det alls ju. Mer än. Och då sa vi till dem, men ni kan också lägga in VAB. Ja, och så gjorde det. Men det där är en sak som man hade rätt lätt kunnat sett. Hade man bara tittat på felrapporten hade man ju garanterat sett det. Att om det fanns 37 som den vanligaste felträffen i VAB, då kan man ju kanske ta slutsatsen med att lägga in den. Men har man ingen som jobbar med de här sakerna så kommer man ju aldrig se de sakerna på det. Och därför är det viktigt att jobba med sökfunktionen. Och då spelar egentligen ingen roll vilken bra sökfunktion ni har. Jobbar ni inte mer än ett tag så kommer det inte bli bra i långa loppet. Tyvärr, jag är ledsen. Kommer en säljare till sig så här, men vi har löst det där liksom. Ni kan som sätta in och ta en gin och tonic här och bara ta det lugnt, softa liksom. Det kommer ordna sig. Då slänger ut genom fönstret. För det stämmer inte. Jag är ledsen. Jag har undersökt jättemånga saker. Jag måste ha någon som är ansvarig med den. För Jonas kan säga också med sitt bok, eller hur? Han måste ha en ansvarig. Han nickar där. Så, ja, då gör vi det. Då känns det bra. Validerat. Nu har jag hållit ett brandtal om sökfunktionen. Jag drar upp mitt genas här. Mina franska gener kommer i svallning. Använd det då. På vårt internet kan man hitta kontakt tillsammans med andra. Säg 42% om man kan. Om du undrar mitt dagliga arbete, säg 46, och om du anpassar med arbetet på ord. Så många av de här sakerna är man också så här halvnöjd med. Alltså, det finns många internet. Det finns några som är väldigt bra, och så några som är lite mindre bra med det. Och en fråga att tänka på kanske är det här då. Hjälper eller skälper intranätet? Det här är ett intressant kommentar. Det brukar alltid dyka upp på internetundersökningar som har ett problem med strukturen. Så finns på internet är lika med finns i sjön. Det brukar vara en vanlig kommentar. Det var på vårat företag man myntar det här med finns i sjön. Och då kommer vi nästa siffra som är 11. Vad står det för? Det står faktiskt för exakt den tid man i snitt lägger ner på som internetansvar på att svara på frågor om sitt intranät och folk inte hittar. I veckan. Det är rätt mycket tid. Timmar, ja. Ja, förlåt, timmar. 11 timmar i veckan lägger internetansvarig i snitt på, i genomsnitt på, att svara på frågor om internetet. Det tycker jag är rätt mycket. Och den har växt. Första gången för 3 år sedan var det 6. Det var mycket roligare, för då kunde man liksom göra en kugel runt det. Men nu är det 11. Så det har ju som bara blivit sämre och sämre. Så att det, man lägger ner väldigt mycket resurser internt på att, som att bara försöka hjälpa folk att hitta rätt. Och det kan man ju undra om det verkligen är effektivt och bra. Och då är frågan liksom, har internetet blivit en tidstjuv? Så börjar internetet stjäla tid för medarbetarna istället för att hjälpa dem? Jag skulle påstå att väldigt många internet just nu stjäl medarbetarnas tid. Det finns en motvilja att gå ut med internet överhuvudtaget om det inte fungerar, om det inte är bra struktur. För att det är jobbigt där. Varför ska jag leta där? För jag hittar inte den då. Och då finns det en tendens att det blir så här mikrogrejer. Man bygger egna små internet liksom med sin lilla dokumentbank. Eller man går på Facebook och diskuterar lite saker. Så man försöker komma därifrån då.
Jag brukar få frågan så här, men det är så svårt att motivera kostnader för internetet, för att det, vad ska man göra på? Jag tror att det är viktigt att fundera på olika sätt att räkna på det här. Ett sätt skulle kunna vara att använda den här formen. Jag säger inte att det är den bästa, men det är i alla fall en. Man kan se det flera andra också. Att titta på den tiden som ni som ansvariga lägger ner på att svara på frågor om internetet, plus den tiden som de ansvariga lägger ner på att bara leta utan att hitta rätt. Och så kan man ju gånga den tiden med en medellön i företaget. Då får man ju någon typ av aktivitetsföretag. Så det här, så här mycket pengar kostar det företaget att folk inte hittar. Det är ett sätt att försöka räkna på det. Jag tror det är ett klokt att försöka omvandla tid till siffror och till pengar. För att motivera också att man får gehör för att göra om internetet. Det måste jag verkligen skynda på. Men det är bra. Syfte då? Skulle du säga att internet är en bra innovationskälla? Säger 11%. Ja, men det är en bra innovationskälla. Ni vet om lysande undantagen kanske då i det här fallet. Och det är ju rätt få egentligen, kan man kunna påstå. Och då hoppar vi glatt över det här. Och så går vi hit då, till slutbiten. Händer det något då? Man frågar sig. Eller är det bara liksom att gå hem och ta en jäger och peppa ihop? Nej, det är ingen fara. Det händer saker. En fråga är här också. Blir det 2012 liksom genombrottsår på sociala internet? Och det första grejen vi ser det är att det faktiskt händer saker. 52%, den här undersökningen gjorde september, september-oktober. Och då 52% säger att de planerat göra en större förändring under 2012. Det är rätt mycket. Jag frågar också de som planerat göra en förändring, vad funderar de på att göra för någonting? Säger 54% att de tänker göra om internetet helt. Det innebär att ungefär 25% av fjärde intranät kommer byggas om under 2012. Det har planerats att byggas om under 2012. Och det är en stor andel. Många strukturerar om innehållet. Inför sociala medier så är 30% av de ska göra. Byta publiceringsfartyg också en stor andel. Utvärdera nya funktioner. Så det händer väldigt mycket saker. Det planeras för att hända saker. Och det är bra. Vi frågar också det här med planerat innehåll på internetet. Så vilka följande områden som inte redan finns idag planerar att göra. Och då om man gillar siffror. Ja, det ska komma till sen. Några saker där som är intressant. Det är att många av de sociala sakerna, 28% säger att de ska införa diskussionsforum. 35% säger att de ska kommentera innehållet. Arbetsrum, projektrum, alltså att kunna jobba tillsammans, säger 31%. Så det är väldigt mycket av de här sociala bitarna som folk planerar att genomföra. Och därför tycker jag man kan säga med fog att det finns en stor möjlighet nu faktiskt att 2012 blir det här sociala internets genombrottsår som jag verkligen hoppas. Och så är det. Och så kan man då som en liten siffernörd som jag själv göra så här prognoser, för det är skojigt. Och då har jag helt enkelt slagit ihop då siffrorna från vad som finns idag med det som planerat att göras och så framåt. Och då kan man få en prognos och då kommer man se att alla internet kommer att ha mallar och datundar. Det var ju kul med det. Och sen 99% om nyorganisationen och så vidare. Men så börjar komma saker här nere. Arbetsrum, projektrum säger ändå 63% att de kommer ha. Diskussionsforum 62%. Kommentera innehållet börjar öka till 71%. Så det börjar hända saker. Många av de sociala bitarna börjar växa. Och få fler och fler användområden. Förhoppningsvis kommer vi gå till att bli det här envis kommunikation. Eller till att bli något mer som utav det här internetet också. Tror jag. Så, en av slutsatsen är att det börjar hända saker. Det var skönt. Och då gör vi så här, eftersom jag har min tid springer iväg. Någon slutsatser. Interneten har under flera år blivit eftersatta. Jag tror de flesta kan nog säga att det har varit så. Internet har blivit en tidstjuv. Det finns stora uppdämt behov att genomföra förändringar. Men att de positiva sakerna, fler planerar att göra om sin nät under 2012. Och att de sociala bitarna är på gång. Det blir nog min slutkläm. Det blir också. Ja, precis. Jag har två frågor så får ni hoppa in här sen. Jag har ju hållit en del kurser i så här sociala medier och intranät. Så syns jag väldigt dåligt. Så här. Så. Jag står i bilen. Ja, alltså, jag tänkte försöka få plats med både mig och kameran. Så där. Och då jag kan ställa mig här. Varsågod. Så. Och någonting som kom fram på framförallt på lite större organisationer så var det att många hade problem med att medarbetarna är så rädda att man inte vågar vara social på intranätet. Utan det var ett bland annat stort försäkringsbolag som jag jobbade med där
de hade fått införa anonyma kommentarer, för när de hade namn på medarbetarna så var det ingen som vågade överhuvudtaget säga flasklock. Så hur gör man då? Eller har du stött på det? Jo, absolut. Absolut. Det finns en risk med det. Och det vill jag sa för det med diskussionsforum bland annat, som ett exempel på det, att det finns också en tendens också att folk vågar säga saker och att det blir väldigt negativt och att det blir en negativ spiral med det. Och jag tror att det är viktigt att man har några personer som har ansvar och kanske lägger ut, alltså dels modererar de här sakerna och hjälper till, kanske finns där och startar diskussioner där man försöker aktivt få från chefsnivå och liknande också, att man får igång liksom ett samtal, att det finns liksom över hela organisationen. För annars är det en stor risk att den här funktionen bara hamnar där och sen händer ingenting. Är det någon här som har erfarenhet av det här att alltså medarbetarna faktiskt, trots att man försöker få igång diskussioner och kommentarsfunktioner och så vidare, och ingenting händer för ingen vågar, man är så rädd för att förlora jobbet eller bli trakasserad? Beata har någonting att säga, ställ dig upp. Ja, de gånger jag har jobbat, jag har hållit på nu senast förra året med en stor organisation med ett intranät, då är det egentligen inte våga utan snarare orkar, och det har att göra med, tycker jag, att man är inte tillräckligt duktig som kommunikatör när det gäller att också be om feedback. Utan man säger så här, tyck till eller vad säger ni? Och så krävs det flera timmars skrivjobb för att få skriva ett nyanserat förslag. Och där, man måste ju skapa förutsättningar för dialog så att tröskeln blir lite lägre. För att prata om tidstjuv, om det blir så att man ska sitta och tycka till. Vad tycker ni om nya strategin? Jo, det kanske jag inte tar här. Utan det är inte för att jag inte har en åsikt. Inte för att jag vågar. Men jag orkar inte skriva. Och där man måste jobba mycket mer med realistisk kommunikation. Och mycket bryta ner frågorna. Så att det blir mer kommunikativt. Det är min erfarenhet. Jag har faktiskt inte stött på dem som inte vågar. Jag kan börja i ett område. Och inte ta allting på en gång. Projektrum verkar vara någonting som funkar rätt bra, att man börjar där. Att man sitter, man gör mindre grupper och sammanslutning. Det verkar vara rätt många som använder det i alla fall. Sen har vi ju Jonas Söderström här som är legendarisk boktitel Jävla skitsystem. jag kommer ihåg, du har en fantastisk bild på din blogg med den här myndigheten som har kuddar på väggen för att vad heter det, man kan slå huvudet i väggen precis på grund av IT-systemet. Vad säger du? Bara en grej om det här med kommentarer och sånt här. Så att kommentarer på intranät förutsätter också att det finns någon som kan ge ett relevant svar. Om medarbetarna klagar eller alltså har synpunkter och sånt där, så måste de få ett svar. Det måste vara dialog. Och det är väldigt eftersatt också. Det kan bli, upplevelsen kan bli att man bara ropar ut i tomma rymden. Och då dör naturligtvis också intresset efter ett tag. Och om det inte dör så kan det hända som händer på en organisation som vi jobbar med, där vi öppnade upp för kommentarer. Det var lite motstånd först, här. Man var lite orolig, men tänk om de säger saker och sådär. Men då är problemet inte det, utan problemet är i så fall er attityd i organisationen. Men där, kort efter att intranätet hade gått live och vi hade de här kommentarerna, så inträffade en mindre kris på organisationen. Och då blev det väldigt mycket kommentarer. Men eftersom de inte fick några svar, så blev stämningen rätt hetsk efter ett tag i de här kommentarerna. Och det i sin tur lite längre fram gjorde att hela den här kommentarsfunktionen blev lite misskrediterad. Den blev olustig. Man tyckte att det inte var något kul att skriva kommentarer, för det var för många som hade varit för elaka i kommentarerna där. Och det här ledde sen till att kommentarerna så att säga ebbade ut, och de användes inte så mycket. Men det fanns en tydlig orsakskedja där, så att säga. Problem, dålig respons, dålig känsla för liksom kommentarerna. Och där kommer det till en slutsats, tycker jag, att det måste finnas, har man någon funktion och liknande, det måste finnas någon som är ansvarig för den också och kunna jobba med den. För det är det som är det stora problemet, vi tänker så här socialt, då kan man bara slänga upp en funktion och sen går man därifrån och hoppas att någonting händer. Men så funkar det inte, det måste finnas någon som de facto är ansvarig för den som kan jobba med den. Det är jag helt övertygad om. Och i det här fallet handlar det om att cheferna hade ett ansvar som de svek, att inte svara på ett bra sätt. Någon som har... Ja, Beata och Micke. Börja, Micke. Ja. Mikael Fabel jobbar på Socialstyrelsen. Men det är inte egentligen därifrån jag tar det här liksom tanken. Utan
Jag tänker lite grann på det som Andrew McAfee pratar om med Enterprise 2.0-tänket, hur man kopplar affärsutveckling till organisationer. Och kopplar det lite grann till tanken på varumärkesbyggande också. Att väldigt mycket handlar om att aktivera alla någonstans i organisationen. Och det går inte att göra just, precis som du var inne precis i slutet där, din kommentar, på chefsledet. Att man måste få med chefsledet i det här hela. Det räcker liksom inte bara med att aktivera genom att skicka ut ett mejl och säga till alla chefer, nu ska ni vara ute och diskutera. Vi som informatörer kanske aktivt måste gå ut och sitta med cheferna och hjälpa dem komma igång. Hur snackar man här? Hur är det här forumet? Till skillnad från en arbetsplatsträff eller någonting annat. Jag tror att någonstans där missar man rätt ofta. Jag vet att vi gör det hos oss, definitivt. Men det beror på att vi inte har några resurser. Beata och sen har vi... Nej, men jag hade en fråga. Bisno, Svensk Byggtjänst, ni som har modernare intranät. Jag tycker att det är lite feltänkt när vi tänker i gamla termer av en sidansvarig. För det är ju verkligen en ansvarig för det textinnehållet mer. Det är det tänket, punka länkarna eller i söket, okej. Okay. Men börjar vi prata om sociala intranät, då är ju bara en sida, så att säga, uppkasten, invit till någonting mer och så vill man få in fler. Och då skulle det vara intressant att höra, var det en produktägare eller en expert eller en annan kollega som ska vara där, och hur man jobbar, inte bara med att aktivera chefer, utan hur ska organisationen se på den dialogen? Vad händer med den dialogen som är på intranätet? Vart tar den vidare? Ställs det några krav på närvaro? Hur följs ärenden upp? Kopplas det till ärendehanteringssystem? Hela den biten. För då blir det inte, det är inte information. Det är som affärsutveckling som du är inne på. En sak där är också viktigt att titta på nytta. Som Skandiamäklarna exempel, som gör tips där med olika ställen. Jag kan tipsa varandra om bra saker. Det här funkar bra för oss och det här funkar bra för er. Så att det finns en sån typ av nytta. Man ser så här, okej, det här finns en... Jag ger mig någonting att vara där också. Så absolut. Hur har ni resonerat som jag har tänkt nytt för inte så länge sedan? Ställ dig upp och prata lite högre. Ja. Margareta Mulleus heter jag på Svensk Byggtjänst. Och ja, vi har ju också, vi har ju tänkt på det här sociala, men det är ju den biten som är svår att få igång. Vi har ju artikelkommentarer att man kan lägga ut. Men jag tror nog att man måste engagera sådana som svarar också. Det måste vi bli bättre. Däremot la vi ut den här kvitterfunktionen. Vi har lite kvitter. Och där är det enklare för folk att lämna kommentarer. På ett vad enklare ser du sätt. Som den stora utmaningen för er? Jo, det är nog att folk ska bli mer involverade och börja diskutera saker. Men jag fick en idé här om det här projektrummet. Det skulle kunna vara något där man börjar. För då kanske man är en mindre grupp på företaget som diskuterar saker, och då är det... Då är man inte lika rädd. För det finns naturligtvis också i vår organisation folk som är rädda att säga saker. Du var på gång. Ställ dig upp och presentera. Prata med hög bestämd stämma. Ja, Fredrik Glad, jobbar på Röda Korset med intranät. Jag har varit inne på det lite också, tycker jag. Man saknar, vi har, man kan kommentera och det finns bloggar och annat. Men det är oftast mycket att nu vill vi ha dialog. Men väldigt, man kan missa den konkreta frågan och säga att nu har vi ett problem med organisationen. Hur ska vi lösa det här? Och ge ett underlag för problemet och bjuda in medarbetaren till att lösa det. Och då kan en medarbetare också få nytta av det. Och de går in i dialogen. Men jag tror man måste verkligen se nyttan för sig själv att kunna bidra med. Att dialogen i sig är inte, den är inte intressant. Det kan man ta på krogen eller på kaféet eller något sånt. Jonas? Jag brukar prata ibland om att det finns grovt sett två olika typer av information som man sprider i en organisation eller i ett företag, vars en enda aspekt. Det ena, en sak som man sprider, det är väldigt enkla meddelanden som den anställde eller medarbetaren ska reagera på liksom snabbt. Sådär. Jag menar, imorgon är det fönsterputsning, rensa era skrivbord från fönstret, gymkorten finns att hämta i receptionen. Och det där är saker som intranät passar ganska bra och används ganska mycket för. Sen så finns det ju den helt andra typen av frågor i organisationen där vi vill att medarbetarna ska tänka, fundera över vad ska vi göra i företaget, hur kan vi förbättra lönsamheten, hur kan vi utveckla verksamheten och sådär. Det där används
intranät ganska lite för. När jag var på Försäkringskassan till exempel för ett tag sedan, då kom jag i receptionen, och i receptionen så rullar en sån här presentation på en stor skärm som visar så här ligger det till med våra ärenden, så här mycket har vi hämtat in, så här ligger vi efter, så här har vi förbättrat våra nyckeltal och så vidare. Rullar receptionen. Går upp och frågar om folk, var på intranätet finns den här? Ja, nej, det har vi inte lagt. Det viktigaste är den organisationen. Och det här är en annan typ av information kan man säga. Och då kan man också se att dagens intranät passar ganska dåligt i formen för att få ut den här sortens nyheter. Eller den här sortens frågor. Diskutera de stora frågorna. Och det är där vi behöver dialog. Men där kan man definitivt utveckla intranäten till en annan form. Och det jag har försökt experimentera med på ett par ställen utan att riktigt fått igenom det här. Det är att, tänk er intranätet. Det ser precis likadant ut varje dag. Det bara rullar på. Hur ser er dagens industri ut? Så 4 dagar eller 5 dagar i veckan så är den skär och prasslig och sånt där. Och sen på fredag så kommer det i weekend. Med stora bilder och fint papper. Och en helt annat innehåll som liksom lämpar sig för reflektion. Så vad jag försöker jobba på Porsche, det är ett intranät som byter. Man ser likadant ut måndag, tisdag, onsdag, torsdag. Och då är det här som rullar på. Det är rutingrejer. Det är liksom hämta jungkorten, reservationer. Sen sparar vi allting sånt där som är tänk efter, fundera, reflektera till fredagsdagen. Och då ser intranätet helt annorlunda ut. Då ser det ut som någonting stort med bilder och magasiner. Och då kan vi också fördela arbetet därför att där som går måndag, tisdag, torsdag, det är hög grad decentraliserat och det är så här lokala grejer. Centrala resurserna kan vi satsa på att göra det här snygga och bra på fredagar. Skandinavien har lite så som vi testar internet i våra undersökningar förra året. Och de har bland annat kan vara flamsig på fredagar med roligt och sånt också. Så kan man så här roliga bilder på sitt kontor och de försöker göra lite mer lätta upp stämningen just på fredagar. Mer än, utan att gå överstyr förstås. Men även de var väldigt duktiga på just att få in medarbetarna också att göra olika saker just för man kan ha så här lämna snygga kontorer på fredagar och sådär. Eller andra siffror liksom. Har vi några mer reflektioner här? Ställer du en fråga. Frågan går bra också. Okej, men vad gör jag med? Jag är nyfiken på om ni vet vem som ligger bäst till nu vad gäller sociala intranät. Vem är det som är benchmark? Ja, det är en bra fråga faktiskt. Skandinavien tycker jag har lyckats väldigt bra med det. Exakt vilka som kommer den bästa internetet för 2011 det får ni se den 25 januari när vi drar ut pris för bästa internet på Åmi Sagala. Men är det sociala aspekter med där för bästa internet då? Ja, det är en aspekt bland alla andra aspekter förstås. Så vilka medarbetarna. Vad vi gör att vi varje år samlar ihop de webbplatser eller internet som fått bäst värden i våra undersökningar. Och det är ju klart här under efter jul då. Så jag kanske inte svara på den frågan än. Men sen kommer jag kunna svara. Du hade en fråga. Du får det här. Ja. Hej, Joakim Skog heter jag och jobbar på Bisnode. För att anknyta lite grann till både bästa internetplattform eller sociala internetplattform och det du frågade om hur vi arbetar med det. Vi hade ju som jag berättade tidigare ett internet idag som bygger på Episerver och vi har nyligen då lanserat en plattform baserad på Drupal. Vår utmaning är att vi är en kraftigt decentraliserad organisation där vi som huvudägare får kämpa för att komma ut med vår information och informera våra anställda i våra bolag om Bisnode och vad som händer inom organisationen. Och vårt mål är att få till en mera samarbete inom och mellan våra bolag. Så intranätet drevs av mera legala krav och lite så här, vi corporate vill trycka ut information. Och det är ju svårt att bli framgångsrik med den approachen. Men den här collaboration-plattformen då som vi bygger på Drupal är tvärtom. Där bygger vi den på Drupal för att snabbt kunna lyssna av och ändra efter användarnas behov. Så när användarna kommer och säger så här, vi har projektmöjligheter att skapa egna projekt och ärendehantering och så vidare. Ja, men då kollar vi vilka bästa Drupal-moduler är för det och sen så implementerar vi det och så tar det en vecka från det att det kommer en kommentar och vi kanske får ett eller två bolag inom koncernen som vill be om det. Så att genom att hela tiden se till det användarcentrerat och kundcentrerat, för att de är våra kunder,
Och ska vi få dem att använda vår plattform, då måste vi se till att de är nöjda och att det finns de funktioner och den information som de efterfrågar. Så vi lyssnar hela tiden på dem. Vi började inte med en enorm undersökning och kolla vad alla vill ha och liksom göra den optimala lösningen från början. Vi börjar med bare bones och så bygger vi på det. Sista frågan här så ska vi avrunda, för nu måste killarna börja rigga här. Ja. Ställ dig upp och får gärna komma lite närmare så hör vi vad du säger också på kameran. Jag hoppar fram ett steg. Ja. Nej, men det pratades förut här om att cheferna behöver ha ett stort ansvar för den typen av frågor som ställs. Och jag funderar på, man lite som Beata var inne på, om vi kan överhuvudtaget fortsätta att jobba som vi gör idag, om vi ska lägga in sociala medier mer i intranätet. För oss är cheferna en begränsande faktor. Jag kommer från Järfälla kommun och vi är en offentlig verksamhet och det finns högt i tak och man får ställa frågor, man får kritisera, komma med förslag. Men ändå så märker ju vi att när frågorna väl kommer in så kan det ta en vecka innan den responsen kommer tillbaka. Därför att vi sitter inte själva på svaren. Utan det är någon expert som inte går att få tag på och så vidare. Och det är väldigt, det ställs väldigt höga krav på kvaliteten i svaren. Så att jag tror att man måste tänka om helt enkelt fall vi ska ha mer sociala intranät. För det går inte att jobba som vi gör idag. Och frågan är hur får man cheferna med sig i det tänket så att de inte tror att vi tillsätter en till informatör eller en till kommunikatör och så har vi på något sätt löst det här problemet. Att få dem att förstå att de är den strategiska lösningen. Det är en kultur- och organisationsfråga i huvudsak. Ja. Jag kan också säga att dagens chattare, man kan chatta med chef och sånt, så vet han så här att en gång i veckan eller en gång i månaden ska han vara ute på internetet och svara frågor. Men vi ska avrunda här för att nu ska de bara rigga för kvällen och jag tror att det är många som kanske ska gå tillbaka till kontoret eller julhandla lite grann eller så. Jag skulle bara vilja ge tips eftersom det har varit lite prat idag om Episerver och Drupal. För ni på Disney kör Drupal, vad heter de? Skandia, ja, kör ju, mäklarna kör ju Drupal. Och Karolinska institutet håller på med ett jätteintranät på Drupal som vi hörde på Drupal Camp. Och eftersom jag är lite så här fröken Drupal i Sverige så kan jag också säga att vi hade en session i våras var det väl, som ligger också tillsammans med övriga filmer. Jag ska lägga en länk på den. Där vi körde ett litet battle mellan WordPress, Episerver och Drupal. Och då mer egentligen ur en vilket publiceringssystem ska jag använda när. Men den kan vara intressant om ni funderar lite grann på. Man kanske inte använder WordPress för ett intranät. Men det kommer rätt fram väl också när man börjar använda Episerver och när man börjar använda Drupal. Och någonting som är lite intressant är Ted Nygren som var Episerver-konsulten. Han sa att Episerver är jättebra när du ska ha jättemånga redaktörer. Stora såna här approval-processer med mycket som ska godkännas. Däremot Drupal, just som du sa Jocke, att ni vill ha den här funktionen. Schlabang så smäller vi in den och vi släpper efter en vecka eller efter ett par dagar. Väldigt, väldigt snabbt och det är hypersocialt i grunden. Medan i Episerver så får man nästan bygga allting från grunden. Så att det är väldigt mycket olika tidsramar och olika pengapåsar och lite olika syften faktiskt. Så fick jag det sagt. Jag fick ingen betalt för det. Jag vill säga en sak bara. Om ni vill ha rapporten så kan ni gå in på vår hemsida och beställa den där. Den är sagt gratis. Eller lämna kort till mig så kan jag ordna det. Slideshare? Ja, det kan ni också få. Bilden här. Jag ska lägga ut i eftermiddag nya kalendern för nästa år. Sista fredagen i januari ses vi. Så ni kan skriva upp det redan nu. God jul och gott nytt år och jättekul att ni kommer.